Okej. Ja, ska vi kasta på? Ja. Ja. 3, då 2, 1. Okej. Tipp-topp, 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 tipp-topp. Det är jul, det är jul. Tipp-topp, tipp-topp, tipp-topp. Ska vara jul, jul. Tipp-topp, tipp-topp. Ska vara jul, jul. Det ska vara juli. Ja. Det ska vara juli. Ja, det ska vara juli. För juli. Det ska vara juli. Juli. Vad ska det vara? Va? Vad ska det vara? Juli. Det ska vara juli. Det är inte bra att ha elektricitet så nära munnen. Nej, det blir inte bra. Jack! Oj. Det var juli. Så, Ja. Okej. tack. Tack själv. God jul!